Det är en alldeles ny tjänst och tillfällig under coronaepidemin. Den som sitter hemma och är sugen på någonting och inte kanske vill använda vårt digitala bibliotek, då kan man bara ringa eller mejla till oss och säga vad man vill ha. Säg vilka titlar, ska vi se om de finns inne. Eller säg jag vill ha en faktabok och två biografier och en filgod, för det behöver man i dessa tider. När du sen kommer hit och står och vill ha din kasse så ringer du oss, säger att du är vid entrén, vi kommer med kassen. Vi kan vara utomhus, du får kassen och går hem och kan sätta igång och läsa.